Conne. Rösta om, rösta om. Rösta om, så kan ta lite längre. Bra, Alex. Bra. Och på bärna. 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 Conne, Conne. Passa ett, passa ett. Och på bärna, och på bärna, och på bärna. Och på bärna. Mål, mål, mål. Kom igen Martin. Kom igen Gunnar. Mycket bra kör av dig Martin. Kom igen då. Kom igen då. Där har du, där har du. Ja, det är bra. Där har du. Det är din. Det är Aina. Ska de fixa mattan här på benet? Det är din. Kom igen Martin. Kontrollera armen. Där har du den. Mycket! Hej!